Hej, välkommen till dagens lunchdikt från Jönköpings litteraturhus. Idag ska jag läsa en dikt som heter Vågen utav Carl August Nicander. Mitt liv är en våg som rörs en tid. I svallande tåg vid vindarnas strid. När lugnt blir hav och vinden är tyst, då somnar hon av vid stranden hon kysst. Hon lägger sig ner till ro i det blå. Hon synes sig mer, men finns där ändå. Av världshavet ju en droppe hon är, och solen ännu kan spegla sig där. Tack så mycket.